I guess I wrote this one for you. Just a piece of paper and a memory. I can't believe it's true. How about you? JLT, eller John Lindberg Trio som vi heter, är ett band som har funnits sedan 2003. Och vi har gett ut 5 skivor nu snart med det här nya albumet Hell of a Ride. Den sättningen vi har är ju grunden i ett band, basic trummor, ståbas och elgitarr. Så att det tycker vi är skönt. Det är skönt att vara 3 på turné. Det blir inte så mycket tjafs. Vi har kämpat ganska hårt med vår ljudbild och försöker låta tight och stort ljudmässigt fast vi bara är 3. Martin på bas är ju grym trummis fast han spelar bas. Han kan, så att rytmen finns ju där. Han kan göra mycket grejer med sin ståbas som inte många andra basister kan göra. Joakim Dunke på trummor, han är ju extremt tight och stabil trummis. Han är kanske inte någon jazzkille, han är väl mer en hårdrocksinspirerad trummis sådär, och det passar ju helt jävligt bra. Alltså det blir bluesig rockabilly med rock'n'roll, kan man säga, kanske säga. Stars bursting like the 4th of July. Earth shimmy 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 shaking coming alive. And my head is spinning, girl, I'm telling you why. Cause it's never, ever, never, ever, ever been a kiss like this. Varje låt är skapad på ett, det är liksom de här små sakerna som gör det. Jag kommer ihåg någon låt där jag skrivit när jag kört bil från den ena rondellen till den andra, bara oh shit, solen skiner, åh oh, vilka snygga brudar, åh oh, jävlar. Så har jag en låt liksom, det är, och ibland kan man vakna mitt på natten bara så här kall, så här svettig liksom, och bara oh, måste ha en whisky eller oh shit, och så går man ner och sätter sig i vardagsrummet och så bara åh oh, rock and roll liksom. Så jag, och ibland när vi sitter bara i turnébussen, jag sitter och kör turnébussen, Martin sitter med en akustisk gitarr och vi bara latchar fram någonting liksom, och spelar man in det på telefonen och sen sitter man hemma liksom och spelar gitarr, men du fan så kan jag kolla igenom telefonen om det finns några idéer liksom, och sen så blir det, man samlar liksom många idéer och sen gör man någonting av det här. A Kiss Like This, det är väldigt intressant med den låten. Vi var nästan klar med inspelningen av albumet och så fick vi den här låten av 2 kanadensare. Och jag brukar vara väldigt skeptisk till att låta som vi får, för ofta så försöker de göra soundet på den låten de vill presentera för oss lite likadant det vi har gjort. Men den här var en riktigt sån här slätstruken jazzlåt, riktigt soft så här, men det vart liksom kärlek vid första ögonkastet för mig när jag hörde låten. Idéerna bara blomstrade i huvudet, så jag gjorde liksom ett arrangemang på låten så att den vart rockigare. Så jag ringde till studion, till Patrik, bara morgon klockan 8, studion, vi måste boka, nu kör vi, spela in, jag har låten klar i huvudet nu. What's that perfume? I'm not familiar with it. What's that music I hear? Tyckte vi själva. att det var något som vi behövde för att få albumet komplett. Vi är väldigt målmedvetna om vad vi vill göra. Vi vill ta över liksom. Vi vill bli störst. Vi vill se hur långt vi kan ta det här. Och det är ju så jävla kul. Det finns inget bättre att gå ut och möta publiken. Gå ut och det är 3000 personer som skriker och sjunger med på låtarna. Om man skulle beskriva JLT
med ett ord så skulle man stava energi. För oss så är musik liv och död. När vi går ut på scen, spelar ingen roll om det är 3 personer i publiken eller om det är 3000 personer, så är det alltid på liv och död från vår sida.